Veckan som har gått med Onside. Förbundskapten Janne Andersson presenterade under onsdagen truppen inför VM-playoffen. Många var nog lättade att se Manchester United-stjärnan och griddekungen Anthony Langas namn. Han får också sällskap av en viss herr Ibrahimovic som det ryktas om eventuellt kan starta mot Cagliari nu på lördag. Två överraskningar däremot var Branimir Hergota och Jesper Karlström. Ett frågetecken inför startelvan är Janne favoriten Victor Claesson som för tillfället är klubblös. Kan Elanga ta plats i Claessons eventuella frånvaro i en offensivt lagd uppställning? Om en vecka, idag, är det Sverige mot Tjeckien på Friends Arena. Heja Sverige! Under tisdagens möten kunde Benfica chockartat knipa ett avancemang i Amsterdam efter uddamålsseger. Men det som verkligen satt sig på näthinnan är stjärnspäckade Uniteds uttåg mot visserligen allt som oftast starka och kompetenta Atletico Madrid-kollektivet. Elanga var kanske Uniteds främsta hot under matchen, blev ändå utbytt när Manchester-laget till slut föll med 1-0. Stannar Ronaldo? Lämna Rangnick? Frågorna är många i Manchester just nu. Medan en del kollat på Champions League var det nog ändå många som slog på via play för att spana in Liverpool mot Arsenal. Matchen slutade 2-0 till Liverpool, men Arsenal stod för en riktigt bra match och visade att deras form inte är tillfällig. Arsenal står nu med 51 poäng på 27 matcher och med det borde vara favoriter för fjärde platsen. Tottenham vann mot Brighton med 2-0 och Kulusevski var återigen avgörande för Londonlaget. En fråga TikTok. Är Kulusevski ett bättre nyförvärv än Luis Diaz? Kollar man på statistiken har Kulusevski gjort fler poäng. Kommentera vad ni tycker.